Varm applåd nu, vinnaren av Västkustens pärla, Emilia Leo. Gratulerar. Tack så mycket. Hur känns det här? Det kändes mycket bra. Vad visste du om Emilio innan du hoppade upp i sadeln? Ja, men jag har kört den 2 gånger i sulke då, så att hade lite på känna att hon skulle passa i Monté, och det visade ju verkligen att hon gjorde. Hur stor skillnad är det? Hur kan en häst vara i sulke och i Monté? Kan det vara stora skillnader? Ja, men det absolut kan det vara det. Sen är det många som funkar i bägge disciplinerna, men det är många som bara passar för ena eller andra. Det var en häst som drog iväg ett våldsamt tempo där fram i täten. Hur känner man sig i det läget? Är det svårt att analysera rätt val? Ja, det är inte så roligt att hamna så där i ingenmansland, för att min häst får inte gå i ledningen men blir utan rygg om man säger så. Så att det är klart att det inte var optimalt, men jag tyckte jag kunde hålla min häst ganska lugn och rida lite lugnare tempo i alla fall, och fick chansen att runda den när den var trött, så att det löste sig bra ändå. Vad önskar sig Emilia Leo i julklapp inför 2020? Oj, bra fråga. Jag vet inte. En fin häst kanske. Stort grattis. Tack. Och så har vi en av delägarna också. Stall Skaven och Jonas Gilbertsson står i programmet. Är det Skaven eller Jonas som kommer upp här? Det är Jonas. Vem är du, Jonas? Ja, jag är väl en som började med trav för 5 år sedan ungefär. Började på travskolan på Axvalla. Hur då? Och nu står du här inför en hel restaurang och alla vill vara i din position med blommor i handen och världens lyckligaste människa. Ja, det är ju helt fantastiskt. Vi började köra häst hos David och fick fråga om jag ville ha med Lisa en häst. Och det blev Emilio. Och det har ju varit lyckat. Hur var din puls under loppet? Ja, lugnt annat i sista kurvan. Då börjar hjärtat slå lite. Stort grattis. Tack så mycket. En stor applåd för Emilio, Emilia Leo och Jonas Gilbertsson.